Hej! I den här lilla korta videon ska ni få lära känna mig och min kanal. Jag kommer posta videos från och med nu, alltså videobloggar, på onsdagar. Och sen kommer jag göra filmer och så som jag alltid har gjort. Sims-filmer och filmer där spelar en roll. Lite när jag har någonting att lägga ut. Och samma sak med ljudsagorna. Men videobloggar kommer från och med nu på ett schema. Och här ser ni. Lite vad jag publicerar på min kanal. Hej! Jack låg ännu mer. Enligt ringstyrkorna så meddelade de att de hade skickat rådet. Så har styrkorna nu hittat dina föräldrar? Jo, de är sällskapsdjur, äter kött och är väldigt gulliga, sa hon. Fröken nickade mot henne. Nu kommer min nya mamma och pappa vara nu då. Och vad gillar de? Och... Alla vägrar bygga min brand. Ja, de vill inte bygga någon bur. My life was great till you added colors. Sagen om Hans och Greta. Och fiskaren och den magiska geten. Vad hände sen?